God morgon och välkomna till fredagstipset, eller god morgon. God eftermiddag, jag var tvungen att ta mig en lur för förra veckan så hade jag influensa så jag är fortfarande helt utslagen. Och sen är det ju som det är när man är förälder, men vad sitter jag och pratar om? Nu så blir det vikten av att ha en snabb mix. Och ni som har följt fredagstipset ett slag vet ju att jag är en stark förespråkare för att, ja, eller det här jag kan kalla för känsloarbete snarare än att kanske arbeta med hjärnan när det kommer till mixning. Och det är just detta som är poängen med det jag kallar för snabbmixen. Och vad är då snabbmixen? Jo, givetvis är det ju så att vi alla har olika tillvägagångssätt när det kommer till hur vi angriper vårt sätt att mixa. Det är inte ovanligt om man jobbar med sin egen musik till exempel att du spelar in och mixar parallellt så att när du har spelat in låten så har du mixat samtidigt och det är ju en sak. Dagens trick, eller då kan man applicera det här tricket också, men dagens trick rör sig mer till dig som kanske mixar åt andra eller gillar att jobba på ett sätt att du först spelar in och sen mixar. Det vill säga att du har helt rena kanaler när du sätter igång. Det är liksom inget annat att ställt nivåer och sådär utan det är liksom nollat. Och framför oss här idag så har vi en mix. Och det enda jag har gjort är att gruppera kanalerna i trummor eller instrumentgrupper. Trummor, bas, gitarr, orgel och sång. Och då är det ju väldigt frestande att bara kasta sig rakt in och sätta igång och mixa. Men det jag vill att du gör först eller testa nästa gång, det här är inget nytt. Jag uppfinner inte hjulet på något sätt. Men det är att göra en snabb mix. Att ta, och med det menar jag, 5-10 minuter max på att mixa. Genom att bara använda volym och panorering. För poängen med detta är att du tvingas att bara lyssna. Förresten så kommer jag på att om du verkligen gör så här när du lyssnar, viker fram öronen lite då, så hör du faktiskt bättre. Det kan vara rätt kul om man sitter och lyssnar på sin egen musik. Nåja, så kan man ju inte sitta hela tiden. Det blir också lite overklig ljudbild kanske. Men man hör, det blir som en liten förstärkning. I alla fall, så om du mixar på detta sätt snabbt så då har du inte tid att fundera på hur virveltrumman låter eller om gitarren är lite ostämd eller knastar på något ställe utan då kör du. Och då får du en mix som är, ja, men som blir en slags referenspunkt hur du egentligen tycker att det ska låta. Och den här mixen exporterar du sen när du är klar efter 10 minuter. Så har du den. Den kan du lägga in i ditt projekt om du vill. Och ha längst upp och flippa mellan när du mixar. För det är så himla, eller ska jag säga, lyssna på när du är klar med din mix och jämför att du faktiskt har gjort någon förbättring. För det är ju det handlar om när du mixar. Att det ska ju bli en förbättring från ursprungsläget. Eller en förändring i alla fall som gör att låten tilltalar dig mer, kanske man skulle kunna säga. Man ska akta sig för termer är bättre och sämre. Jag får bättra mig på det. Och ja, så det jag kommer göra nu är att göra en snabbmix. Ni ska inte behöva lyssna på det. Och sen så ska vi lyssna på snabbmixen jag gjorde, som jag har exporterat. Och sen så ska vi lyssna på mixen. Och sen så kan vi diskutera lite hur man kan lyssna och tänka där och vad man kan ta lärdom av. Så när jag knäpper med fingrarna så har jag mixat och så är det dags för att lyssna snabbmixat. Please hold on tight, you're on the mind for you, I will. Cause I
all I seem to hear is the sound of your laughter. And if you tur. I mina öron låter i alla fall slutmixen mer som en färdig mix så som jag har tänkt mig. Och dum vore jag annars som jag gjorde det här tipset. Det har ju naturligtvis, det visste jag ju redan när jag spelade upp. Med detta sagt så finns det som sagt mycket att ta lärdom av. Och det kan ju vara så, som jag nämnde då, att vissa element kanske du gillar bättre i slaskmixen. Och då får man gå tillbaka och ändra det. Det är inget att skämmas för det är så himla lätt att skriva bort sig när vi har tillgång till all denna teknik. För mixning i grunden handlar egentligen inte så mycket mer än om just volym, panorering, EQ och effekter. Och det är just när det kommer till EQ och effekter som det är så himla lätt att trolla bort sig i trollkarns hatt. Så ta med er detta. Gör en snabb mix. Använd den sedan som referens. Och skäms inte om det är så att du behöver gå tillbaks på grund av den. Den är där för att hjälpa dig. Den är liksom du innan mixen. För du kan aldrig gå tillbaks dit annars. När du väl har börjat skriva så sen är du körd. Men du har i alla fall referensen. Din egen referens att gå tillbaks till. Så ja. Med detta sagt. Lycka till. Ha det nu så himla gott. Och frågor, kommentarer och annat här nere. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra. Hej.